ingen aning, vi kan komma på det. Först hette vi Ho Ho Silver och sen hette vi No Shit Sherlock och sen kom vi fram till att kanske bara Sherlock blir bäst. Och sen kom vi fram till att Sherlock Brothers kanske blir ännu bättre. Men nu är vi tillbaka på att Sherlock egentligen är bättre, men nu har vi ingen val. Det var ett band som, det var ett band som hette, ett hiphop kollektiv som hette Sherlock. Så var tvungen att ta, lägga till. Ja, hur, var ska man börja? Min personlighet, skruvad. Det räcker nog. Ja, det är väl samma här. Man är väl lite knäpp. Men det är väl att musiken blir roligare också. Vi är alla lite dumma i huvudet, tror jag. Och det färger musiken på något sätt. Min musikaliska, vad var frågan andra på? Bakgrund. Jag började spela trummor först, så jag har trummis från början, så jag började spela typ när jag var 13-14. Så lirade jag i några band och sen så började jag sjunga. Så man var på som var 15 kanske. Ja, jag är också en liten trummis från början. Men sen tyckte jag det var tråkigt och så började jag spela gitarr istället. Nu spelar jag med de här töntarna, så vi får se hur länge det håller. Ja, jag var också trummis från början. Jag är den enda som inte har utvecklats de senaste 15 åren. Fortfarande är trummis. Vad gäller personlighet, ja, skruvad som en korkskruv. Visst. Twistad som en apelsin och jaffrad som en jaffa. Ja. Tack. Good enough. Ja, jag började som violinist på en fiol. Men jag har heller inte utvecklats mer nedgraderat. Ja, det är nedgraderat gitarrist. Det sket sig. Jag får inte ligga. Jag var ganska mycket uppvuxen. Min farsa lyssnade mycket på gamla 70-talsband, 60-talsband. Så Creedence var det jag lyssnade på först. Och sen var det lite Led Zeppelin och sånt där. Lite 70-talsbanden där. Sen kom man in på 80-talet. Så jag har väl börjat långt bak och sen gått 70-80-90. Nu ska du inte sticka under stolen med att Lille och Susie var favorit. Ja, det var det också. Absolut, absolut. Det är en gammal klassiker. Ja, ja. Skäms inte nu, Glenn. Nej. Man har mycket med kvinnlig inspiration. Samantha Fox, Barbra Streisand. Ja. Någon form av självhat. som var tvungen att gå någonstans. Jag spelades på 90-talet. Ja. Självhat var ett stort band. Jo, precis. Och sen var det väl Eurythmics var den första förälskelsen. Sen kom det Europe och sen var det väl Nirvana ungefär 10 effektiva år, tror jag. Utan något annat. Och här står jag. Jag vill ju helst inte att det ska låta så. Jag försöker ju få det att låta så illa som möjligt. Men det låter ju bra. Jag försöker få det låta så illa som möjligt. Hur artar sig det? Stämmer gitarren fel eller? Nej, gitarren är stämd. Det är bara att det finns väldigt mycket saker man kan göra med ett gitarrljud. Nej, precis, jag är inte stämd. Gitarren är stämd, men jag är helt ur touch med mig själv. På ett ställe i Göteborg. Drogfritt och alkoholfritt för gäster och band. Helkas första gig. Hans första spelning med oss. Vi är inte väl
välkomna tillbaka efter spelningen, för vi har varit ute och kalasat, som arrangörerna kallar det för. Vi får ta in på vandra hem. Han råkar ha en fel hytt bara, men inte så mycket mer med det. Nej, precis. Okej, han kröp ner i fel säng liksom. Han var trött och varit på toa och kom tillbaka så. Ja, och där låg den Hollands resenär som inte var så glad över att se honom. Det blev en annan man. Nej. Och Johan hade klätt av sig alla kläder, kryp ner under täcket bredvid den här killen som... Efter att han ställt sig och kissat i hans ryggsäck. Och det här fick jag reda på frukost morgonen efter. Han satt brev, eller mitt emot mig då. Ja. Vet du vad du gjorde i natt? Helt jävla galen. Och tack så snodde han dina dojer. Så du hittade lite av små foppatofflor som du fick resa hem med. Jo. Ja, så de har kopior på våra pass i receptionen på det här vandrarhemmet. Så att inga av de där vandrarhemmen låter oss bo någonstans. För att vi trashar det så jävla hårt. Så vi är svårt att hitta övernattning i Göteborg nu för tiden, för att vi har avverkat. Hotellet var bra. Fast det var en person som har löst det som fick sova på en parkbänk en natt för han inte hittade hem. Ja, i och för sig. Ja. På centralen är vi alltid välkomna. Om man inte hittar hotellet. Helst ska man bära på utrustning för